Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag håller på att asma i mig med solkanna. Jag tänkte cykla en snabbis till stranden. Vi ska åka till Gekås idag. Men Sebbe har bara lite saker han måste göra innan. Så under tiden som han gör det så tänkte jag att jag ska sticka till stranden så länge. Strandväskan är packad. Ja, med vatten. Jävla massa solkräm, en miljon. För det är typ det enda som vi har som jag så här kan ta med mig. Tror jag inte skeden. Där har jag den. Den ska jag med mig. Ja, jag ska skriva ut min den här. Alltså jag har inte köpt böcker på typ 10 år. Så jag bara tog någon jag hade. Som jag redan har läst typ 1000 gånger. Jag var så jävla svettig. Jag var inte på stranden jättelänge. Klockan är typ så här 1:15 nu. Jag måste äta. Jag är jättehungrig. Så jag ska äta. Och sen så tänker jag att jag ska sminka mig. Hej. Det var på stranden? Jo, det var bra. Jag har lite pasta i kylen. Som jag tänker att jag ska värma. Jag har 2 paket som jag behöver hämta ut. Jag har väntat på det som kom nu idag. För att det känns lite pinsamt att gå till samma ställe och hämta ut paket för ofta. Och det är typ alltid samma kille som står där. Kör vänster här. Ja, vad var det med den här försäljningen? Jo, jag var ju hämtat ut mitt paket precis. Så jag har ju beställt en mus och en dator. Men det fanns ingen dator. Nej. Okej. Okay. Det kan vara. Ja, men då vet jag. Ja, super. Ja, tack så mycket. Tack för att du kom. Detsamma, hej då. Nu är vi i bilen igen. Jättevarmt. Jag fick ringa till Elgigantens kundtjänst för att jag köpt en dator och en mus. Fick bara musen. Jag ska bara köpa mus. Lite konstigt. Men jag ringde dit och det var för senat bara. Och den skulle komma. Och, ja, det skulle till inte vara skulle med det. Men nu så begär vi oss mot Ullared. Vi är äntligen hemma. Vi har burit upp alla saker förutom 2. Ett kubb och toalettpapper som står i bilen för vi orkar inte gå ner en gång till. Men jag tänkte i alla fall visa er allt vi köpte. Så nu har jag tagit matkassen, så är bara mat. 2 förpackningar med lynchchips. Sen så köpte vi nachochips. Tanken var ju att vi skulle handla mer mat där. Jag sa ju att vi skulle ha med oss frysboxarna. Men vi glömde det. Så det blev ingenting med det. Så vi fick köpa saker som inte behöver kyl. 3 nudlar för 10 som jag slog till. Det är alltid nice att ha hemma om man är hungrig och inte pallar laga någonting. Cashewnötter, majskakor med popcornsmak. De här är skitgoda. Gräddsås och rödvinsås. 2 stycken curry köpte vi. För det går åt ganska väl i vårt hushåll. Sen så köpte vi 3 sådana här. En citronformage. En brûlée pudding. Och sen en chokladmousse. Det här är nice för hemma, typ om man, ja, man bjuder någon på mat och vill servera efterrätt eller typ ha en fest eller någonting. Så kan man lägga de här i typ muffinsformar och bjuda på.
typ alla tycker det är gott. Så på upplägg låda. En päronsida. Ja men typ feta ost. Fast av ett annat märke så det heter white cheese. Cowboy. Och oj jävlar. Bakpulver som läcker. Vi köpte en banär också. Sen så köpte vi några såna här till vår SodaStream. För det är väldigt mycket billigare. Där. På GK, eller de kostar 39 på GKs. Och i affärer kostar de typ 49. Och typ om man köper dem på ja, men typ Mediamarkt eller något sånt här. Så tror jag de kostar typ 59 eller något sånt. Så det blir lite billigare. Fast den här. Den kostar 10 kronor. Och sen så köpte vi Energy. Så vi ville prova den. Den här. För den vet vi är god. Och sen så ville jag testa Pepsi Max. Nu kommer vi till nästa påse. Såna här pinnar. Jag odlar ju ute på balkongen. Och mina bönor, de börjar bli så jävla höga. Så de pinnarna jag har köpt, de är alldeles för låga. Plus att de inte räcker till alla. Så jag ska byta ut dem mot de här högre. Sen så köpte vi en sån här svart låda. Egentligen en förvaringslåda. Men vi ska ha den här till fotboll. För nu så har vi använt en sån här jätteliten låda. Så jag får bara plats med en fot i den. Jag får plats med min båda. Men det är ju nice att ha ett lite större. Och att Sebes fot får plats. Så vi blir en sån 10 liter. Vi gör faktiskt ganska mycket fotboll. Båda två. För att jag tycker det är nice att ha Lena fötter, och mina fötter blir jättetorra om jag inte liksom tar hand om dem. Och jag tycker om att fila andras fötter. Så då brukar jag fixa Sebbes fötter också. Två sådana här iskubbsgörare. För att jag gör iskaffe. Men de isgrejerna som jag har är så jävla störiga. Så jag vill ha sådana här vanliga liksom. Det går typ inte att köpa någonstans. Så jag letar typ överallt. Har inte hittat alls. Men nu, och man kan stapla dem så här. Så det är nice. Sen så kommer det lite så här standardgrejer. Plastpåsar. Så vi har 5 liters. 3 liters. 1 liters. 2 liters. Avfallspåsar. Alltså vi köpte typ 10 förpackningar. Av såna här glasögonservetter. För jag har aldrig haft det. Och alltid när jag tvättar mina glasögon så tvättar jag dem liksom med tvål och vatten i vasken och sen torkar av. Så jag fick Sebbe ett sånt här paket av sin mamma. Och så har man ju börjat använda det och då blir man väldigt bekväm. Och det blir liksom inte lika flammigt på glasen med dem heller. Så nu passade vi på att köpa många. 4 förpackningar av Samarin. Sebbe har jättemycket halsbränna. Så det går åt väldigt många såna här. Jag köpte ett nytt sånt här glas till mobilen för mitt har gått sönder jättemycket. Så jag bara byta innan det börjar gå sönder på den riktiga skärmen. En sekatör för jag måste klippa palmen där ute. Och den här kostar 27 kronor. Såna här små söta gumband som den inte vill fokusera på. Så att jag kan ha dem när jag har hår så här istället för en sån här ful snudd. Jag köpte 2 förpackningar med tandkräm, där är 2 i varje. Ännu mer glasögon som jag tar. Och en till avfallspåse. Tandpetare köpte vi. 6 stycken. För 7 kronor. Ännu en påse. En boll som Sebbe skulle ha. Här har vi anledningen till att vi åkte till GKs. Jag behövde 2 nya BH:ar för både mina tår har gått sönder. Och de här är typ de enda som är sköna. Och de är väldigt mycket billigare än bara vanliga BH:ar. Men ja, en bit och en svart. Ett sånt här hårband, det kostar 19 kronor. För jag har så mycket hår nu så jag blir så jävla varm. Så jag känner att jag har typ något liknande fast blått. Så jag kände att jag vill ha någonting mer som jag bara kan få bort håret från ansiktet men som ändå liksom ser acceptabelt ut att ha ute bland folk. En tröja till Sebbe. Vit med blåa ränder. Även ett par byxor till Sebbe. De här var faktiskt väldigt snygga.
men typ chinos fast shorts. I lite så här mörkare beige material. Sen en jättesnygg skjorta. Men det här mönstret i alla fall. Och ett par såna här tofflor. Också till Sebbe. För att han klagar alltid på att han inte har några. Nu har han ett par. Som jag sa innan så är vi ganska så glada i fotvård. Så jag köpte varsin fotmask. Så inte bara ett Sebbe. Som det är sån här som, ja, men som ska pila. Så att huden ramlar av. De har ju olika märken på GK, så jag vet att en babyfoot ska vara väldigt bra, men den kostar över 100 kronor. Och den här kostar 29 typ, så jag tänkte, ja men, kan lika bra prova denna. Fyra stycken ögonbrynsknivar, för jag använder de här typ att raka mitt ansikte. Och de funkar inte så jättebra om de inte liksom är väldigt vassa. Och sen så blir de liksom bara äckliga efter ett tag. Så det är nice att ha några hemma. Ännu mer fotvård, fotkräm, den här har vi sedan innan. Den är väldigt mycket billigare på GKs än vad den är på apoteket. Den kostar typ 19 på GKs. Och den kostar ganska mycket mer om man köper den på apoteket. Sen en sån här för spruckna hälar. Den är till Sebbe för att han har problem med det. Alltså jag svettas så himla mycket när jag står här, ska jag säga. Just det, vi köpte en leksak till misarna. En sån här liten mus. De älskar ju saker med typ fjädrar på. Så den här perfekt, den kostade 4 kronor. Missarna! Fast nu leker de som fan med bollen. Kolla. Här är denna musen så vi kan slänga den till Siri. Jag är intresserad av den. Ja, men den var nog ändå ganska intressant. Ja, båda två leker med den nu. De är ganska kräsna när de kommer till leksaker faktiskt. Jag köpte lite lösögonfransar för mina börjar ta slut. De hade från Glamour Sweden, de kostade 12 kronor. Men om man tittar på dem, alltså de ser inte dåliga ut. Så jag köpte två sådana. Och sen så köpte jag de här. De kostade typ 29. De såg så helt okej ut. Och sen så köpte jag ett par som jag har sedan innan från Depend. Alltså Depends, nu ser jag, nu knappar jag. Depends ögonfransar är så jävla bra. Det är sån här för mink lashes. Alltså de är riktigt grymma. Och liksom de kostar typ så här. På Lyka tror jag de kostar typ 69 eller 79 om jag inte har fel. Det är liksom ändå ett bra pris för lösögonfransar. Alltså lösögonfransar som ser ganska lika ut deras brukar kosta över 100 spänn liksom. Och det är bra kvalitet. Jag har på mig ett par från Depend idag faktiskt. Det kan vara denna stylen som det är på de här Confidence. Jättefina fransar. Franslim. Och sen så köpte jag en Elf Makeup Mist set. Detta är mitt favorit setting spray. Och en gång när jag var på GKs för typ 2 år sedan så köpte jag typ 10 sådana förpackningar. De har faktiskt tagit slut nu. Så nu fick jag köpa mig en ny. Alltså på min YouTube-kanal, jag tjänar ju lite pengar på den. Alltså inga stora summor. Så det jag brukar göra med de pengarna, det är att jag liksom återinvesterar de pengarna i min kanal. Antingen denna eller min sminkkanal. Och det valde jag att göra med några produkter på GKs för att jag var inne på bloggen och så såg jag dessa. Så tänkte jag, alltså jag vill verkligen testa de här. Det är hudvårdsprodukter från Lumene. Så jag köpte en hel hudvårdsserie från Lumene. Och jag tänker att jag ska visa er allting. Och tanken är då att jag ska göra en full video där jag testar de här produkterna i en hel månad. Radiance Boosting Cleansing Foam. Det är för normal hud då. Så den här har vi. De kostade typ så här mellan 100 och 120 tror jag. Vi har en cleansing, Pure Glow Cleansing Balm. Jag är väldigt spänd på att se vad det är för konsistens på den här. En Glow Reveal Peeling Mask. Jag trodde faktiskt inte att Lumene hade liksom så här. Såna här ansiktsmasker.
Alltså typ kemiska ansiktsmask. En Actic Berry Oil Cocktail. Den här har jag haft innan faktiskt. Innan och provat. Tyckte om den väldigt mycket. Men jag köpte inte om den. För att den var jättedyr. Så jag köpte liksom allting. Jag tror jag köpte allting i denna serien. Eller nej, det var någon annan cleansing grej. Men jag kände inte att jag behövde tre rengöringar. Men nästan allting i den serien så att jag kan prova. Radiance Boosting Toner. Sen så har vi en Glow Reveal Moisturizer. Och en Overnight Bright Sleeping Cream. Så det ska bli spännande att prova alla de grejerna. Sista påsen. Yoghurt höll jag på att säga. Nej, tomater. En sån här 7-Up. Jag köpte en sån här tråd som jag ska... De där pinnarna jag visade innan. Jag ska försöka knyta mina små bönor på dem så att de inte ramlar. Doftpinnar. Till badrummet. Det börjar ta slut så vi behöver snart nya. Detta var doft av French Pear. Och Freesia. Jag vet inte vad det är. Franskt päron och något annat. Diskmedel. Tror den kostar 8 kronor. Ett litet choklad Marabou havssalt. Två förpackningar med vaniljsocker. Sen har vi ett litet spel. Vi brukar typ alltid köpa något form av sällskapsspel när vi är på GKs. Bara för att det är kul att plocka fram om man har en fest eller någonting. Eller bara spela själv. Det är rolig underhållning. Så vi köper typ alltid sällskapsspel där. Och om det är någonting man vill köpa. Köpt på sig sällskapsspel så skulle jag faktiskt rekommendera GKs väldigt mycket. För det är väldigt mycket billigare än vad det är i vanliga fall. Typ som när vi flyttade. Då köpte vi ändå ganska många spel. Och alltså ni vet sådana här stora liksom. Ja men stora brädspel som typ med andra ord och sånt här. Alltså de kostar ju typ över 300 spel i vanliga fall. De kostar typ 149 på GKs. Så om man vill ha sällskapsspel. En ganska bra sak att köpa där faktiskt. Sen köpte jag bananer. En klase. Jag har inte ens plats till dem. Två till klasar. Jag ska låta dessa mogna. Sen så ska jag frysa ner dem så att jag kan ha dem i smoothies. Och typ göra bananglass. Nu i sommar om jag blir varm och blir sugen på glass. Och det var faktiskt allting vi köpte. Minus två förpackningar med toarullar. Vi köpte sådana här riktig big pack. Två stycken så att vi slipper köpa på väldigt lång tid. Men det var alla saker som ja men som vi köpte på GKs. Eller vi, som jag köpte. Så vi betalade inte en krona. Nu ska jag försöka packa in alla dessa grejerna. Just nu ser det ut så här på diskbänken och spisen. Jag ska även öppna mitt paket från Lyko. Det har jag inte gjort än. Alltså en sån här stor låda har jag aldrig någonsin fått från Lyko. Har aldrig beställt så här mycket. Men detta är också en sån här beställning som jag har gjort med YouTube-pengar som jag återinvesterar i kanalen. Ska du ha den här serien? Men du behöver inte gå där på. Ska vi se. Nej, men snälla. Chiri. Så, ja. Här har ni lite... Ja men vad som kommer komma på kanalen i framtiden. Sebbe sparkade bollen rakt i Selmas huvud. Så nu tycker hon inte den är jätterolig med. Nu är hon livrädd för den. Och störde han hennes liv. Klockan var 11. Nej! Åh, jag glömde ta mina lösögon för ansvaret. Fuck. Det är även jag som har... Nu gör jag inte så här i vanliga fall, bara drar av dem för man skadar sina egna fransar. Jag kan inte hålla på med dem för mycket när jag oljar pennorna. Nej men jag körde. Jag blev så jävla trött när jag kör bil. Det var ändå bra att jag köpte ny hudvård för att kolla den här i sånt slut. Jag vet inte helt hur det kommer bli med mina videos nu på kanalen för jag har en video som jag har planerat. Som jag lyckades redigera. Jag fick igång min dator. Men den, alltså den funkar inte bra. Men lyckades redigera en video i alla fall och få upp den. Sen så trodde jag liksom, jag trodde ju att min dator skulle komma idag för att det stod ju det.
Men den var inte med i paketet. Så jag trodde liksom att jag skulle kunna hinna redigera den här vloggen och liksom jämla ihop den i tid. Men det beror ju på när jag får min dator. Och jag vet inte hur lång tid det ska ta. Som det ser ut nu så skulle de få in det nästa vecka och sen ska de skicka det till mig. Men han sa ju också att Apple oftast är försenade med sina leveranser. Så då kan det bli veckan efter. Så jag ber verkligen om er ursäkt om det liksom blir ett väldigt långt hopp bland mina videos. Om det kanske går 2 veckor som det inte kommer upp någonting. Men jag kan inte göra jättemycket åt det. För att jag inte har en fungerande dator. Och det är ingen affär som liksom har här i närheten som har datorn jag köpte liksom i lager. Så jag har inte kunnat åka och köpa den liksom direkt. Men förhoppningsvis så går det snabbt och smidigt. Och ni kommer inte ens märka att jag har varit borta. Jag tror inte det blir mycket mer av denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att trycka på prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna gärna en kommentar innan ni lämnar videon. Det hjälper mig väldigt mycket. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag laddar upp. Hejdå!